toppen det här gänget. Det är väldigt intressant. Jo, jag har stora förväntningar. Det blir en toppen kväll. Örten, vad skönt att slappna av lite mellan akterna. Ja, vilken fin handduk jag har här, som jag har fått ut av ett träd. Ja, men det blir kul det här. Ja, det blir ändå fantastiskt, det tror jag. Vi ska sjunga med. 20 år av glädje. Det var ju här det började med livet så gång i tiden. Ja, det kan man inte tro om man ser på hur fräscha de ser ut. Att de har hållit på i 20 år. Jag tror faktiskt det blir jättebra du. Jag har varit på Liven och lyssnat flera gånger på dem och jag tycker en blir glad när en lyssnar på dem. Ja, det ska bli väldigt roligt. Love is waiting. And if I could hear it on that softly pounding. Only if she were laying by me would I rest in my bed once again. Ja, det är fina visor. Den här har vi levt på länge. I sket luktar satt en hel liten klass för att fröken förbjöd lille Per gå på dans. Fast Per sa jag att tror det går åt helsike här. Hela röva vibrerar, jag lovar oss svär. Men fröken var mån om sin auktoritet. Så hon sa att i detta hon fullständigt. Det blir en år att vänta drar iväg till varje stad. I vackeri och hårda och vi kör med full ställ. Livens vänner är här ikväll. Whoa!
Lotta Parkele Brand. Jag fick nästan på en liknelse att den kändes som örnen, ballongen som Strindberg och Fränkel och André kraschlandade med på Nordpolen. Luften går ur så.